Helvete vad bilar det är! Det är så jävla mycket bilar, vad i helvete? Vad är det som sker? Varför är det så jävla mycket folk? Ja, det här är nog rekord. Hur mycket har du saknat mig? Ja, jag har saknat dig faktiskt. Har du det? Ja, ja. Jag har en liten present till dig. Har du? Nej! Jo. Det, det finns tre alternativ. Antingen så smäller det. Eller så kapar det. Eller så knäcker det. Nej, om du kollar i hörnet där. Nej. Backa lite. Det är inget. Det här är en snäll grej för en gångs skull. Ligger inget där? Nej. Va? Jonna? Har du snott det som låg i hörnet här? Nej, Lionel har gjort det. Det var någonting. Ja. Men vem så är det? Mitt. Det är lite kaos här då, för vi ska ha... Live spökjakt. Så det är därför Tony sitter här i våra matsal. Precis. Ja. Ikväll. Ja. Ja, det blir sjukt spännande. Vi får se vad som händer. Vi vet inte. Men vi får se. Ja, det är många hantverkare som har varit med om grejer. I stort sett alla som... Har köpt blommor? Ja. Till mig? Ja. Och den här? Och den också. Nej, den till mig. Och den var öppen. Alltså har du tagit sönder någonting? Nej. Är det något vi borde veta? Nej, bara välkomna er hem. Och här är vi Vilma som är medium. Ja. Så är det några läskiga bakterier eller annat här. Då löser du det. Ja, då löser jag det. Med kors och polosant och kristaller och allt för det. Så jag har hela kittet med mig. Och i värsta fall får vi bara slänga bensin på huset och tända på. Då har ju lax somnifierat våran tvättstuga. Då har vi Niklas förresten. Hej Niklas. Det var det jag skulle kolla. Var ska vi lägga alla instrument? Så vi kan ladda och... Instrumenten kan vi lägga vid pianot om det är saxofon. Cello. Jag var med och fyra triangel. Ja, det och locka ut dem. Nej, men det är folk överallt. Alltså, jag har inte ens hunnit byta kläder som vi kom från Dubai. Alltså, jag luktar så... Lukta. Nej, men vad fan. Jo. Oh! Det är vidrigt. Ja, det är äckligt. Nej, men vi håller på att fixa det sista nu inför Mio och vi håller på att måla till alla skador på väggarna. Han är här och suger åt sig lite pengar som vanligt. Det behövs ibland i dessa tider. Golfklubbar. Åh gud, det är dyrt nu vet du. Jag har också gått upp i kris. Så jag har ju kommit på att han sparkar ju hål i väggarna. Och sen råkar du upptäcka det. Så tjänar man ett nytt pack i boll på det i slutändan. Ja, köper golfbollar för pengarna. Nej, så vi ska lägga in heltäckningsmattan här nu som är beställd och måla. Lite varmare färg. Sen är det färdigt. Sen är det färdigt. Det är färdigt sen. Ja, det tror du. Du kommer aldrig komma här. Det vet du. Det har du ju redan accepterat. Du kommer inte dö här i huset. Men det kommer du ju. När du blir sjuk och gammal sen, då kommer du ha alltså, en sjukhussäng här inne. Jag kommer få en liten egen container där ute. Ja, där du kan liksom krypa in. Ja. Innan vi åkte till Dubai så byggde jag det här databordet om du kommer ihåg. Eller herrgård byggde det här. Ja, du tittar mest på. Jag tittade på när herrgård byggde databordet. Ja. Nu ska vi vända på det här. Ja. Nej, men du kommer skita ner det om du är här. Ja, det är riskat det. Men det här blev inte bra. Jag fick inte liksom plats med dator och alltså det blev inte bra. Så jag fick kontakt med en kille som... är här och kommer sätta ihop allting åt mig, för jag är ju idiot. Varför köpte jag ens grejer och försöker bygga själv? Nej. Så det här är lite mer custom made. Ja. Ergonomiskt. Nu när du ska bli stor streamer liksom. Ja. Det... Och så får vi upp liksom datorn under bordet. Jajaja. Liksom. Så det är höj- och sänkbart och följer hela datorn med och hela riggen och allting. Så det här är bara en början. Så det här är ju skitbra för idioter som mig. Men jag hade ju inte kunnat bygga ihop det här själv. Nej. Jo faktiskt, allt är förvarat så du kan montera allt med DAN. Plus att du får insektsnycklar från oss. Så det här är det enda du behöver, tror du eller ej, så det är förvarat så det går inte att göra fel faktiskt. Nej, men jag lägger en länk i beskrivningen ifall ni är lika dumma huvud som mig och behöver hjälp med allting. Det är riktigt feta gaming-grejer.
Jag har en sak. Jag vill berätta till båda er två. Jag tror jag vet vad det är. Ska vi sätta oss ner bara? Nej, men vad fan. Ja, men gå in i Luna Bellström. Kom, kom här. Nu får jag lite. Han har någonting att berätta. Kom. Vem? Kom nu. Jag. Nej, nu, då, nej, jag har inte hållit ner någon. Golat nu. Ska du bli pappa? Nej. Ni är ju familjerna. Åh, oh, syndabocken. Fint. Att höra. Okej. Ska du läsa en dikt? Nu ska jag läsa. Är ni redo? Ja. Är ni alla redo? Ja. Ja. Här. Spela upp den här. Åh, oh. Oh, jävla grattis. Jag sa ju det. Oh my god. Oj. Vad kul. Jag ryser. Nu kör jag jättedumt, så jag ryggade bakom när du kom. Jag trodde det skulle hända någonting. Oh my god! Grattis! Tack så mycket, Ursa. Ja, det är sjukt faktiskt. Jävla fett! Ja, fan vad kul, grattis! Tack, och jag är glad att jag får öva mycket här och se er. Jag är van med barnen. Ja, det kommer bli jättebra det där. Ja, vi får se. Helt fantastiskt. Ja, vi har 18 så kommer det bli. Du är ju... 7 månader är jag imorgon. Ja. Och redan börjat spela golf. Ja. Fyra runder har vi hunnit med. Så att det går fort. Varför hör jag någon säga bajskorv? Ja, det var Tony eller Niklas tror jag. Nej, han heter... Han heter Stefan. Stefan, okej. Är det den som vi säger den som... Ja. Den kan vi, den måste jag med. Det byter batteri. Det är den som börjar sjunga från ingen. Ja, nej, jag kan inte se det. Ja, exakt. Skratta och vara obehaglig. Du måste trycka på fötterna. Ja, ja exakt. Knapparna är där. Knapparna en där och sen en på andra. För att det ska hamna. Men man måste slicka på den. Måste man göra för att exakt. Du måste slicka på den. Ta ett. Bra på Tony. Det ser inte så bra ut. Du, ska du vara med på spökjakt eller? Ja. Ska du det? Vad tror du att det spökar då? Jag tror det kommer det vara mörkt. Ja, det kommer vara mörkt. Jag gillar inte. Du gillar inte mörkret? Stefan och Stefan och Lionel. Åh, kollar ni på tårtor till min kalas? Ja. Jag fyller ju faktiskt 30 snart. Fy fan. Mm. Du, vet du? Rasmus ska ha bebis. Hallå? Rasmus ska ha bebis. Varför? Varför? Ja, det. Han vill också ha barn. Det är, i min mage är en bebis. Ja, nej, men jag fyller ju 30 snart så jag ska ha en dunderfest. Med tårta? Med tårta. Nej, jag vill inte ha tårta, men Olivia säger att jag måste ha tårta. Det ska vara en stor tårta. Vi tänker så här stor, massa eld som sprutar överallt. Den ska bäras in samtidigt som vi sjunger Jam och Leva. Luna Bell frågar mig nu vad jag affären. Hon bara, hur gammal kommer du bli när du fyller nästa gång? Då gjorde jag så här. Och hon bara, kommer du dö då? Men du har ju sagt att du, när du blir stor så vill ju du bo själv. Och då vill du ha 3 barn var, va? Ja. Men ingen kille eller tjej? Som du är ihop med? Du ville bo själv fast ha 3 barn. Ska du ha en guldfisk eller? Nej. Nej. Jag ska ha en till tjej. En dotter? Eller en flickvän? En flickvän. Och 3 barn. Hur många är det här idag? Kan inte du gå ett varv och räkna? Om du får gissa då? 20. Jonna, hur många tror du är här idag? I huset? Ja. 17. Räknas de med spad? Du får inte räkna, du får gissa nu bara. Hallå, oho, ja! Fort, ge mig siffra. Okej, 18. 18, okej. 5, 6, 7, 8. Nej, 10. 11, 12. 12. 13, 14, 15. 15 vadå? 16. Vill du veta hur många som var i huset då? Hur många var det? 16. Det är mycket ändå. Ja, det är sjukt. Det är galet.
Eller jag lyssnade på er tittare. Vi lämnar tillbaka den där panelen för 38 000. Vi skiter i den. Vi har satt sten nu istället. Much better. Här har vi bara lite kvar av träväggen. Mm. Sen är ju köket på gång. Det kommer ju snart. Det kommer. Golvet har faktiskt kommit. Men det väntar vi med till sist. Ja, till sist och allt så att vi inte tappar grejer på det. Så. Mm. Och, eller du tappar grejer på det. Jag tappar grejer på det. Eller alla andra som är här jobbar. Ja. Ja, men nu måste du se, nu är det mysigt. Riktigt fint alltså. Det kan inte vara mycket kvar nu. Nej, vi ska sätta en nisch där uppe. En vad? Nisch. Konisch. En utbyggnad där man gömmer en LED-list bakom som lyser ner på stenen. Mm. Och så ska vi sätta lister runt här. Och sen bygga golvet. Och sen bygga igen här. Och sen är det just städa ur och så. Men vi har fått upp lite spottar i taket, Roger har faktiskt satt lite LED-belysning. Han var här med Anders Bagge. Så hans hundar skulle inte skita över dem. Ska det inte vara en till våning? Nej. Det blev en våning. Det blev en våning. Jag beändrade mig. Jag har ju varit i kontakt med en snubbe idag faktiskt som kommer förmodligen hit nästa vecka och kommer hit som är mer expert på bastu och i det området. För det förra om du minns var ju jättehögt. Aha. Och så bytte vi så fick vi ett som var jättebrett istället. Jag vill ju ha alltså något lite mindre, annars äter du upp hela bastun. Alltså kolla liksom bredden med ringen. Jag ska prata med Sverigesrum också och se att de får köra isolerglas. Ja, så att det håller bättre. Så här mycket sladdar jag har nog aldrig sett i hela mitt liv, tror jag. Ja, det är ungefär 750 nätverk, meter nätverk, men nu har vi inte lagt ut alltihop bra, men det finns lite grann att pilla med. Herregud! Då är det så att vi har 6 stycken övervakningskameror uppe ute. En är kvar och satt igång för att de håller på grejer lite på omordning fortfarande. Och sen har vi då en kamera här. Om vi inte våra modemsändare lägger ner så har vi alltid en kamera som står. Det är bild nummer 3 där. Som är här bakom. Och sen har vi och gömmelsändaren som Victor upp. Så de håller på att montera på riggen borta nu för att kunna gå ut och se om vi har signal i hela huset. Sen har vi datorn som driver hela livesändningen. Och sen har jag ytterligare en dator, en backup-dator också. Så att, det här ser ut som en jävla Hollywood-produktion på fan. Ja, men vi har ju byggt det till någonting som vi har gjort länge nu. Så att vi vill ha det på ett visst sätt. Det var ju det sjukaste jag sett. Ja, faktiskt. Jag har varit överraskad. Nu kan du inte säga att jag vaskade ett databord. Nej. Alltså, jävlar. Alltså, det här är ju verkligen för idioter som är lampa, webbkamera, mic. Jävla snyggt alltså. Kolla på baksidan på tempobordet. Oh, där. Det här var grymt och då är det fortfarande inte allt uppe. Nu ska dator och lite mer skärmar och grejer. Men jag tänker att ni får se slutresultatet i nästa video. Har du varit någon gång i huset där det har varit mer kaos? Nej, då har du faktiskt rekord på alla 5 år jag har varit här. Jag får nästan panik. Alltså det är för mycket folk, för mycket grejer. Nu har ju liksom dratt kablar överallt. Ja, vi får. Jag blir så här. Det var sån 750 meter kabel. Hittills. Vad är det nu? Du också. Vad är det som händer? Vad är det här? Tre otroligt sexiga hantverkare. Trodde du inte jag skulle märka? Nej. Vi hade faktiskt hoppats på att du inte skulle göra det. Ja, det är sexigt. Men den är ju ja, det är sexigt. Jag blev redvarm. Blir du det? Ja, jag ser det. Det blir så här. Det är jag som har tagit den. Ja, just det. Och redigerat och fixat det lite. Det är något visst med män i motorsåg. Ja, det är faktiskt. Man får inte. Kom här. Jo, jag har en fråga för riktigt. Vad ska det här föreställa? Det undrade du också när han kom där. Bajs. Ja, men det är ju sen det var här. När jag bytte avlopp. Det är bajs. Ja, det är bajs. Aha. Det är riktigt bajs. Ja. Ja.
Det luktar så i alla fall. Jag bytte ju avlopp där nere. Mm. Och där är också bajs. Ja, jag hann ju inte tvätta med. Men det är bajs. Nej, det där är fönstermärken. Ja, det är mycket bajs. Är det mina nycklar där eller? Nej. Va? Vadå? Nej, det är mina. Jag saknar mina nycklar, Gigo. Vart är de? Du får väl hålla reda på dina nycklar själv. Du åker iväg med dem. Ja, någon åker iväg med dem. I din bil. Jaha, då blir jag som får gå hem då. Mm. Gigo, vad är det fulaste ordet du vet? De säger pappas film. Som de säger i pappas film? Mm. Okej, okay, vad säger de där då? Det är så här. Är det fulaste ordet du vet? Mm. Mm. Får man säga så då? Mm. Nej. Vad sa han? Vad sa du för något? Fucking. Ja, fucking. Vad betyder det då? Oh my god. Oh my god. Det är att visst. Men du kan säga jävlar istället. Nej. Jo. Ja. Får man det? Mm-hmm. Vad sa du till Annabelle när hon inte lyssnade på dig? Nu räcker det. Jag vill säga fucking. Nej. Då sa du fan, du lyssnar inte. Fan. Men det så här får vi inte göra, eller hur? Nej. Ja, då får jag gå hem då. Så är det inget. Så är det något så ja. Ja. Mm. Ja. Ja, ni hörs då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.